Lussebulle, lussebulle, lussebulle. Det här är lussebulle. Ät den! Eller drick den! Din lussebulle! Det är gott! Gott, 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 gott! Gott! Hejsanna blippa, det här är klenisen. Klenisen, ät eller drick din lussebulle. För det är gott, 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 gott. Och det är gott! Lussebulle! Eller hur? Jaho, den är jättegod! Mamma mia! Ja, det är rätt! Men vad fan? Ät eller drick din lussebulle med mjöl. För det är gott, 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 gott. För det är gott, gott, gott. Gott, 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 gott. Mario! Mario! Let's go! Lussebulle, det är gott, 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 gott. Lussebulle. Hej så allihopa, det här är Bruskis pappa. Jag håller på att sjunga Reimen remix. Vad fan säger han, det är lussebulle remix. Vad helvete Bruske, du måste börja dricka din vodka. För det är jättegott, gott, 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 gott. Eller hur är det, klinisen? Nej, vodka är inte gott, det ska vara multe. Vad fan säger du, håll käften klinisen. Du måste börja dricka din vodka. Hejsan allihopa, det här är klinisen. Det här är klinisen 13-37. Jag ska snart livestreama. Det kommer bli kul. Kul, kul. Men vet du vad? Jag kommer använda lussebulle och äta en